Jörgen Larsson heter jag forskar om politiska åtgärder som skulle kunna bidra till hållbara konsumtionsmönster. Och just nu forskar vi om våra matvanor, för våra matvanor medför ju en hel del problem. Vi äter på ett sätt som gör oss sjuka, och den här utvecklingen är allra mest negativ för barn och ungdomar, där obesitas har ökat väldigt kraftigt de senaste decennierna. Men som vi också vet så orsakar produktionen av våran mat också stora miljöproblem, och den samlade klimatbelastningen från våran mat är ungefär dubbelt så stor som från personbilstrafiken, och trots det har vi inga nämnvärda klimatåtgärder på plats för att hantera det här. Så det finns ett stort policyunderskott, talar vi om. Och den goda nyheten då, det är att politiska beslut skulle kunna vända den här utvecklingen då. Men då krävs det mycket starkare styrmedel än vad de som finns idag, som framförallt handlar om kostråd och märkningar. Och det som vi tittar på då som ett kraftfullt styrmedel, det är då att använda skatter och subventioner för att därigenom påverka våra matvanor. För det är ju så att priser påverkar konsumtionsvolymen. När något blir billigare så köper vi mer av det, när något blir dyrare så köper vi mindre av det. Och för att illustrera det här så visar här utvecklingen när det gäller nötkött de senaste 40 åren. Och det ser vi i den blåa kurvan hur priset på nötkött nästan halverades under 90-talet. Och i samband med det så satte en konsumtionsökning igång som landade på plus 50% här. Sen är det naturligtvis inte bara priser som påverkar konsumtionsvolymer, utan det är liksom marknadsföring och trender och annat då. Men priser genom skatter har den unika egenskapen att den kan påverkas genom politiska beslut. Det kan inte lika lätt andra faktorer göra. Om man då ska införa en sån här matskatteväxling som vi kallar det, så skulle man kan placera in all typ av mat någonstans i den här figuren då. Det finns mat som orsakar låg eller hög miljöpåverkan, och mat som medför låg eller hög risk för att bidra till sjukdom. Och en matskatteväxling skulle kunna subventionera mat som finns i den gröna rutan, som till exempel frukt och baljväxter, och man skulle kunna lägga skatter på sånt som finns i den röda rutan, där vi till exempel har rött kött. Den frågan vi har ställt oss då, det är vilka konkreta skatteförändringar som kan ge både hälso- och klimatnytta, men utan att belasta låginkomsttagare negativt. Och för att svara på den här stora breda frågan så har vi varit en grupp på 8 forskare som har samarbetat. Det är mat- och miljöexperter från SLU, och det är folkhälsoforskare från Karolinska ihop med oss på Chalmers. Och vi har dessutom samarbetat nära med en stor svensk livsmedelskedja och fått tillgång till säljdata, mycket omfattande mängder säljdata, för att kunna beräkna hur stora konsumtionsförändringar det blir om man gör en viss prisförändring. Och det vi har gjort är att vi har tittat på 4 olika varianter av en matskatteväxling. En är då en ren klimatskatt, där vi lägger punktskatt på kött, rött kött och mejerivaror. Vi får se vad det får för effekter. En annan variant är en ren hälsoinriktad variant, där vi lägger skatt på sånt som läsk och sötsaker och annat. Men det mest intressanta då, det är när vi kombinerar det här för att få båda de här effekterna. Och i en variant så har vi båda de här, men så lägger vi till det som nämndes innan, det är med det här med återföring. Alltså att allt överskott för staten återförs till alla konsumenter i den här varianten. Alla får in lika många kronor på sitt konto varje månad i en sorts hållbarhetsåterföring.
Och den sista varianten är där vi gör liknande skattepaket, men där statens skatteintäkter istället används för att ta bort momsen helt för frukt och grönsaker och fullkornsprodukter. Jag kommer inte hinna gå igenom detaljer för alla de här 4, men en del om resultatet. Vi har använt, för att göra miljöanalyserna, har vi använt en modell som SLU utvecklar. Och vi ser där att även den här hälsoskattevarianten ger en viss klimatnytta, ett par procent. Medan de andra varianterna då ger en betydligt större klimatnytta, 5% minskning. Och det motsvarar ungefär utsläppen från minskningen av bilutsläppen med 8%. Så det är en kraftfull klimatåtgärd. Sen så har vi också tittat på en lång rad andra miljöindikatorer av de här kostförändringarna. Och sammantaget kan man säga att de leder till en förbättrad eller minskad belastning på biodiversitet och övergödning. Och det är framförallt en följd av att vi äter mindre kött i alla de här scenarierna, och kött kräver mycket foder, och all odling genererar en viss miljöpåverkan. Så därigenom sjunker det trycket. I det här fallet, i de här 3 scenarierna, förutom hälsoskatterna då, så minskar nötköttskonsumtionen med 20% ungefär, som en följd av en punktskatt på just nötkött, bland många andra då. Men det är den enskilt viktigaste effekten. När det gäller hälsoresultaten så har vi använt en modell som WHO har utvecklat för att titta på de sambanden som finns mellan enskilda matvanor och dess potentiella konsekvenser för olika former av cancer och annat. Och klimatskattevarianten ger faktiskt negativa hälsoeffekter. Så en ren sån där blir det på bekostnad av hälsan. Medan de övriga varianterna ger då positiva hälsoeffekter. Och då har vi tittat även på hur det här slår för låg-, mellan- och höginkomsttagare i deras olika konsumtionsmönster på mat. Och ser att det finns faktiskt exempel på när låginkomsttagare får större hälsonyttor än höginkomsttagare av det här. Och till sist så har vi tittat på konsekvenserna för människors privatekonomi från de här 4 olika varianterna. Och vi ser här att både klimatskatterna och hälsoskatterna får en negativ effekt på människors privatekonomi. Den disponibla inkomsten efter matkostnaderna sjunker, och det är extra stort för låginkomsttagare. Det ser vi i de här blåa staplarna. Och det beror ju på att låginkomsttagare använder en större del av sina inkomster till att köpa mat. Så när maten blir dyrare genom skatter så drabbar det låginkomsttagare extra hårt. Och det här är ju ett problem, dels för att det bidrar då till ökad ojämlikhet i samhället, ekonomisk ojämlikhet, men det är också så att den här typen av effekter gör att stödet för en sån här reform minskar då. Så därför är det viktigt att designa det på ett sätt så att man undviker det här. Och det har vi lyckats med i de här 2 scenarierna, där det blir nära 0 i nettoeffekt för hushållen. Så utifrån det så drar vi slutsatsen att det går att utforma en matskatteväxling som ger både miljö- och hälsofördelar, och utan att det belastar varken låginkomsttagare eller statskassan negativt. Nästa fråga blir ju, finns det någon acceptans för att införa något sånt här? Och det behöver vi inte vänta mer än några sekunder på att få svar på, för nu kommer Emma.